Jag är jävligt rik och jag är en jävla grym jävel på pranks. Alltså man sätter på kameran, man gör fake pranks. Det är det som är Jockiboi och Jonna, att man gör fake pranks. Jag kan inte fatta min vildaste fantasi hur man kan tro att de är äkta. Så Jocke vet inte vad äkta pranks är. Fan heller alltså. Och jag blir så trött på fans. Jag älskar haters. Varför tittar ni på mina videos om ni tycker om mig? Fans skadar YouTube, hatar mig, hittar fel, letar fel i mig, vill att jag ska misslyckas, kasta pilar på mig. För det här med hat är någonting som jag blir glad av. Och jag hoppas att ni människor hatar mig. Vilka jävla idioter fans är. De är bara helt dumma i huvudet. Och haters, ni är så jävla awesome. Och det är det här jag vill lära er tittare, att jag vill att den här kanalen ska vara till för att hitta hat. Att leva livet i hat, allt är skit. För att jag mår bra av att hata. Och den som var störst på YouTube, den var typ störst i Sverige. 27 miljoner visningar. Att jag är bäst. Jag är jävligt rik. Jag är jävligt rik. Jag är jävla grym jävla. På pranks.